Välkommen till Bang & Bang! I utomlands! I Dominikanska republiken. Här sitter vi. Ja, här sitter vi. Vi har en jättebra semester. Ja. Alltså, vi har åkt bort de två kallaste veckorna i hela Sverige. På hela året. Ja, verkligen. Vi ska göra en challenge idag. Mm. Och den här challengen gör vi i samarbete med Bonusway. Ja. Och vi har som erbjudande till er nu att när ni registrerar er via vår länk som finns nere i beskrivningen så får ni 50 kronor i bonus på ert första köp. Precis. Ja, men hela grejen att man handlar via Bonusway får pengar tillbaka. Exakt, på allting. Och det finns typ 600 butiker på Bonusway. Typ, alltså för mig, jag älskar typ så här CD-ON och som har liksom elektroniksaker, hotels, alltså resesaker. Jag har ju handlat sönder på Zalando, Nelly och sånt. Alltså jag har ju använt det här i år. Exakt, du har använt det här förut. Jag har redan bonusar och allt sånt. Alltså grejen med Bonusway är att du får ju tillbaka pengar som du aldrig hade fått annars. Och det är det som är hela deras idé och varför tjänsten är så jäkla grym. Så ni som ändå så här antingen småhandlar lite då och då så här saker eller storhandla typ, alltså jag har ju fått de största bonusen när jag handlar typ en fin märkesväska på Zalando. Ja. Då har jag fått alltså flera hundra kronor tillbaka. Exakt, och vi är liksom ute och reser nu som kostar svinmycket och liksom det här är ett superbra sätt att faktiskt spara ihop och åka på en fet lyxresa som vi har gjort. Ja, vi väntar på helikoptern. Jag önskar att vi hade köpt den här resan på Bonusway. Ja, typ. Då hade vi fan haft råd med en resa till. Ja. Vad är det här för challenge vi ska göra? Jo, vi ska göra så här. Både jag och Anna har fått 1000 kronor och handla för på Bonusway. Ja. Och det här är alltså en duell mellan en shoppingduell. Vi ska försöka via Bonusways app köpa upp de här 1000 kronorna och den som får mest pengar tillbaka på de här 1000 kronorna vinner det man har köpt. Den andra går alltså lottlös plus att den som förlorar även får göra ett straff. Och då har vi bestämt att det är magplask i poolen. Och säga hej, jag är en galen svensk. Ja. I'm a crazy Swede. Okej, exakt. Så jag har ju redan, som ni ser kanske här. Så jag har redan tagit utbetalt 163 kronor. Sen har jag uttag på 180 kronor. Och det får ju bara ta minus på det. Exakt, och jag har ju då ingen bonus. Var ser man din bonusen? På din aktivitet? Ja, här. Okej, men då får vi bara dra av din bonus på det här. Ja, ja. Jag har ju då som ni ser absolut ingen bonus. Okay. Det är bara shoppa lös alltså. 3, 2, 1, kör! Okej, okay, jag ska gå in på CD-on. Gud, det här är så kul. Yes, CD-on.com. Jag ska ta, jag går in på kampanjen med högst bonus. Vadå högst bonus? Det finns en kategori som är hotels. Okej, okay. Nu är det så att det är internet i den Dominikanska republiken. Servera och servera 7,5 bonus. Det jag älskar ju. Och jag kan köpa någonting till vår lägenhet. Jag kan köpa någonting coolt. Ja, nu är internet jävligt segt här. Men för mig går det bra. Okej, det går segt för mig också. Ja, precis. Behöver vi någonting speciellt? Jag behöver vinna, alltså jag vill inte göra ett magplask. Jag skit. Ett switch! Vänta! Va? Det finns ju switch, jag ska köpa, ett switch traveler pack! Jag och Anna, vi sitter ju alltid och spelar Switch när vi reser. Och jag önskar jag hade sån där traveler pack. Nej, nu gick jag iväg från, så. Gud, jag vill handla för exakt 1000 kronor. Det är det som man går så grejer. Ja, man får inte gå över 1000 kronor. Nej, men jag vill handla inte för mindre, det är det jag menar. Jag vill inte göra flera köp, jag vill köra ett stort köp. Jag tycker inte att... Men där var ju, den var ju fin. Okej, jag går tillbaka och ser ifall jag kan få någonting annat med högre bonus. Alltså, bara... Nej, sluta. Men du kommer ju shoppa loss på det här. Det här är ju fan farligt. Ni får inte se vad mega jag tänkte. För grejen att CD-on hade inte bästa bonusen. Nej, för nu sitter Bubble Room och bara snurrar för mig. Vad är det där för något case? Då kan jag få titta på det här nu då. Aj, jag blev biten av mygg. Ja. Okej, nu får vi fan börja runda av, älskling. Ska kolla hur mycket jag hade kvar. Jag tänker fan hämta i Servera butik för det är 0 kronor för det. Annars måste jag betala 50 kronor och då har inte jag råd. Då får jag hämta i butik. Fan, oj, snälla, kan jag få spons på 6 kronor? Nej. Okej, babe, jag vet exakt vad jag ska köpa. Jag saknar en grej som jag ville ha. Nu har vi köpt bort och tiden är ute och det var väldigt stressigt, det var svårt. Alltså jag tror inte att jag vann, men vi får se. Jag vet inte. Nej. Men i alla fall, om vi kollar här på Bonusway, om vi går in på din aktivitet nu så ska det ju stå här under utvärdering hur mycket kronor man har sparat. Precis.
Men det verkar inte stå det nu. Och det är väl för att det tar en stund. Det kan vara vårt dåliga nät också. Ja, det vet man ju fan. Men det brukar ju förmodligen komma fram här. Ja, för man kan ju se på min i alla fall att så här brukar det se ut. Utbetald bonus, det är liksom, eller nekad, det är ju när jag typ skickar tillbaka saker. Ja. Och då får ju inte den bonusen helt enkelt. Nej. Men ska vi göra så att vi räknar ut det manuellt? För vi vet ju här, okej. Okay. Jag räknar 4% på mitt CD-on-kvitto. Okej, hörni. Nu har vi kommit fram. Jag har alltså 7,5% på mitt 306 kronors köp från Stay Hard. Och jag har 4% på mitt 620-någonting från CD-on. Mm. Det var 607 kronor. Och tillsammans har jag tjänat på de här 900-någonting kronorna 47,75 kronor i bonus. Okej, ska vi se vad jag har fått. Mm. 978 handlade på en och samma sida från Servera. 978 då gånger 0,075, för jag hade 7,5 bonus. Ja. 73,35 kronor. Men får ju inte ens jag det jag har beställt. Nej. Jag måste dock säga så här, fan vad kul det var att shoppa när man vet att man har procent. Alltså, nu vet inte jag hur mycket man shoppar per år, men tänk er att det här är ju sån pengar som ni aldrig hade sett annars. Svinbra tjänst, du har använt den innan, jag ska börja använda den. Vi vill bara passa på att tacka Bonusway så himla mycket för att de ville vara med och sponsra vår YouTube. Vi tycker om deras tjänst jättemycket och uppmanar er till att om ni inte använder det, klicka in på våran länk. Absolut. Då får ni 50 kronor på bonus och ni stöttar även oss genom att stötta våra sponsorer. Exakt. Så vi ses i nästa klipp. Puss och kram på er. Häng kvar om ni vill se mig göra ett fult magplats och säga I'm a crazy sweet. Hej då. Hej då. Ja, bubba. Hur känns det? Ja, det är mycket folk här. Skit i dem. Du är crazy för fan. Okej, då, är du med då? Ja. Fan, alltså det här är pinsamt. Jag vet. Och en magplats på det. Jag säger så här. I'm a crazy sweet. Ja. Alltså nej. Alltså nej, jag känner inte. I'm a crazy sweet! Jo, någon tittar där. Skriket är godkänt, älskling. Men det där var en jävla lame magplask. Okej då. Whee! Aj. Gör det runt? Ja. Tack för att ni har tittat. Hej då. Tack så mycket. Puss, puss. Hej då. Aj, aj, aj. Jag vet inte vad jag slog i pungen alltså.